Ja, jag står här med Per Johansson, vd för Brinova, som just har ringt in bolaget på Stockholmsbörsens huvudlista. Och första frågan är då givetvis, hur känns det? Ja, det känns alldeles fantastiskt. Vi har jobbat med det här nu i ungefär ett år och det känns ju väldigt skönt och positivt att nu stå här och få ringa i klockan och få komma in på huvudlistan. Så att, det är vi väldigt glada för. Det är en stor dag för Brinova. Vad innebär det här för bolaget? Alltså det innebär ju långsiktigt en ökad kvalitet på bolaget, vilket vi får nytta av i mycket av de kontakter vi har med kommun och stat och region och stora företag. Men också långsiktigt en bättre möjlighet att kunna arbeta i finansmarknaden. Och även om man tittar på kapitalfrågan så kommer den att vara med fördel av att vara på huvudlistan. Sen hoppas vi också att det blir ett ännu större intresse för aktien och att vi får en ökad likviditet på aktien och ett större intresse för aktien när vi nu finns på huvudlistan. Ni har ju haft en likviditetsgarant tidigare. Kommer ni ha det fortfarande nu på huvudlistan eller hur ser det ut? Ja, vi utvärderar det under hösten här så får vi se om vi behöver ha det långsiktigt. Men vi kommer ha det kvar under hösten här. Sen har ni ju ett tillväxtmål. Ni ska växa fastighetsportföljen från 4 till 6 miljarder 2021. Hur ska det gå till? Vi kommer att fortsätta att jobba med tillväxt som är en viktig del i vår strategi att växa. Och, så vi kommer att både förvärva det som är färdigutvecklat men också fortsätta vår nyproduktion framförallt på bostadssidan. Så att, vi kommer att kombinera det i vår tillväxt. Men lite mer fokus på nyproduktion och se till att öka den takten helt enkelt. Hur känner du för målet på 6 miljarder? Tror du att ni kommer nå det? Jag är helt övertygad om. Klart, man vet ju inte hur marknaden ser ut om 1,5-2 år. Men som vi kan bedöma idag så kommer vi absolut att nå det.